Så ja, hej, Freddy Hellsten heter jag. Välkomna till Göteborgs universitet och till Centrum för global HRM och speciellt samhällsvetenskapliga fakulteten. Vi ska idag här ha ett seminarium och det kanske inte direkt sänds, streamas så som det var tänkt från början här. Utan det kommer bli dels live inför den publiken vi har här och sen kommer det spelas in såvida inte teknikerna lyckas lösa problemet och åstadkomma en direktsändning här. Välkomna i alla fall och framförallt så ska vi lite senare här lyssna till hedersdoktor Kjell Svensson som kommer föreläsa om sin syn på företagskulturer och annat intressant. Även utfrågas efteråt av professor Stefan Tengblad, professor i HRM. Men först vill jag välkomna Malin Broberg, dekan från samhällsvetenskapliga fakulteten. Du hade några ord att säga här kanske? Ja, tack så mycket och varmt välkomna till alla er som är här. Jag heter Malin Broberg och är dekan på samhällsvetenskapliga fakulteten. Och det är ju så här att en hedersdoktor utses på en fakultet. Och det kan man ju fundera på, vad är en hedersdoktor? Ja, det är ju så att syftet med hedersdoktorat är att uppmärksamma och honorera eller ära utomstående personer. Det vill säga akademiker eller andra som inte finns i vår egen verksamhet. Men som i sitt arbete gjort olika former av betydande insatser för forskning, utbildning och annat arbete som bedrivs på universitetet och våra ämnen och institutioner. Och Kjell Svensson, tidigare HR-direktör vid AB Volvo, är just en sån extra framstående person som i sitt yrkesliv engagerat sig väldigt mycket för forskning och utbildning vid vårt universitet. Kjell Svensson har utsetts till hedersdoktor vid samhällsvetenskapliga fakulteten för sitt stora bidrag i att etablera samarbete i gränslandet mellan akademi, organisation och arbetspraktik och därmed driva på utvecklingen av frågor som har strategisk karaktär i gränslandet mellan empiri och teori. Och det var det jag tänkte säga. Och ska jag lämna ordet vidare? Jag vet inte riktigt om det hörs här, men det kanske det gör. Tack snälla Malin för dessa orden. Jag är Monica Andersson Bäck och jag är den andra av två föreståndare. Det var Freddy Hellsten som ni hörde innan. Och jag vill bara passa på nu när vi är här och säga att det här, vi är föreståndare då för Centret för globalt HRM med fokus på HR-frågor nationellt, lokalt och internationellt. Och vi är väldigt, väldigt tacksamma över allt arbete som Kjell har lagt ner på centret och på universitetet och allt vad du gjort under årens lopp. Och med det vill jag då säga att vårt center har funnits i snart ett decennium. Ja, om man sträcker på räkningen sedan 2014. Och inte nog med att ditt engagemang, kunskap och stora kontaktnät har bidragit till tillskapandet av centrat. Jag skulle också vilja säga att det har stärkt samarbetet mellan samhällsvetenskapliga fakulteten och Handelshögskolan. Vilket jag tycker också är en viktig uppgift. Och med detta så vill jag ge en varm applåd till Kjell Svensson och be honom komma upp. Tack och god eftermiddag allihopa. Först ett tack till universitetet, till Samfack, arbetsvetenskap och sociologi och till Monica som är min värd. Jag är både glad och stolt över att vara hedersdoktor. Det är väldigt stort. Så om ni inte är det redan så passa på och jobba på. Det mesta om HR har jag ju lärt mig på Volvo genom olika uppdrag där då. Och jag började som personaldirektör för Volvo lastvagnar. Sen när vi sålde Volvo Car till Ford så fick jag hela koncernen då när de lämnade oss, Volvo Car. Men från början hade jag tänkt att bli kemist. Kemist var mitt stora intresse.
Men så när jag sommarjobbade på ett laboratorium, så det var ett laboratorium eller en fabrik som gjorde byggelement. Och det gick i 3-skift. Så på kvällen när nattskiftet kom så dog arbetsledaren. Knall och fall av en hjärtinfarkt och ramlade ihop. Och det blev ju lite panik då. Man hade ju ingen ersättarplanering eller talent management alls där. Och då var det väldigt viktigt att man kunde gjutprocessen. Kemin i gjutprocessen. Och den kunde jag. Så då sa de till mig att du får bli arbetsledare här. Någon dag här sa de till mig, får du vara arbetsledare så vi klarar av det. Men jag blev fast där som arbetsledare hela sommaren. Och då tänkte jag, kemi, det är ju personkemi. Det är ju det som är grejen. Så då sållade jag om och sen har det bara varit HR då. Så, men över till dagens ämne då. När vi pratade om det här, Stefan och jag, så sa Stefan, tala nu inte för mycket om att det här är viktigt och att det är starkaste konkurrens. Det vet folk redan, säger Stefan. Tala om hur man gör istället och vad man inte ska göra och vad som är bra och dåligt. Så det ska jag försöka. Och bryt gärna av mig om det finns tankar, funderingar eller reflektioner. Idag när räntor, styrräntor, inflation är på tapeten så kan man börja fundera på hur är det med kapital? Är det ett viktigt konkurrensmedel idag? Det är klart det är ett viktigt konkurrensmedel men det är inte det viktigaste. Kapital trots alla signaler är fortfarande ganska billigt. 1980 kostade kapital ungefär 16,5%. Idag, globalt sett, så kostar det ungefär 5%. I en del länder mindre och en del länder mer. Allt detta enligt ett konsultföretag som heter Bain. Den trånga sektorn idag, det är ju människor, human capital, kompetens. Det är ju det som är den trånga sektorn. Och man kan ju undra om man tittar på de här stora techföretagen. Varför är de så himla framgångsrika? Har de en bättre vision? Har de bättre produkter, bättre service, bättre tjänster? Ja, kanske. Men bara till en viss del. För produkter, tjänster, service går att kopiera. Men det som är svårare att kopiera, det är organisationskulturen. Så strategi och produkter ger fördelar, men de är temporära. Det är lätt att våra konkurrenter kopierar oss. I all affärsverksamhet så är de här 3 delarna väldigt, väldigt viktiga. Man behöver en vision för att veta vad man är till för, vad man ska gå och vad liksom är de övergripande målen. Men visioner blir ju mer och mer lika när man tittar globalt. McKinsey gjorde en undersökning där man tog ut de 9 vanligaste orden eller epiteten. Ni vet det här med kunder, miljö etc. Så när de talar om 9 vanligaste så täcker man nästan 80% av de stora globala företagen. Så man behöver det, men det ger ingen konkurrensfördel. Ett annat problem med för stora, för stolta visioner, det är att det kan uppstå så kallade say-do-gap. Så man säger en sak, men man gör något annat eller gör ingenting. Och det mest kända exemplet på sånt här say-do-gap idag, det är ju det som kallas för Dieselgate. Alltså Gate ska ju då hänvisa till Watergate, skandalen som tvingade president Nixon att avgå. Dieselgate, det är ju att Volkswagen-koncernen, för Volkswagen-bilarna och Audi, manipulerade utsläppskontrollen då. Så när man testade bilarna så visade de en lägre utsläppsnivå än vad de gjorde när de gick i ordinarie trafik. Man hade manipulerat och lurat kunderna i mer än 11 miljoner fordon. Det har hittills kostat Volkswagen-koncernen mer än 300 miljarder kronor. Och Volkswagens vision,
Det är World Leader in Sustainable Mobility. Snacka om ett say-do-gap. Man behöver det, men det är inte säkert att det ger någon konkurrensfördel. Man behöver också en organisation, naturligtvis, för att hålla ordning och reda på alla strömmar, alla processer och kunna leverera. När Volvo väl hade cashat hem sina pengar från Ford, så beslöt man sig att expandera i lastbilssektorn. Man köpte halva Renault och ett stort företag i USA som heter Mack. Och i Renault hade man en organisation där man hade förenat produktplanering, purchase, alltså inköp, och product development på ett väldigt smart sätt. Och våran chef på den tiden, han blev lyrisk. Han sa, vi tar det rätt upp och ner, införde över hela Volvo. Och det gjorde vi. Och vi var jätteglada i 14 dagar ungefär. Tills någon anställd var inne på Mercedes hemsida och såg att de hade en liknande organisation. Men de hade 4 P, så de hade ett P mer än oss. Så man behöver en organisation, men det är inte säkert det ger konkurrensfördelar. Det är ju en känd guru på Handelshögskolan i Stockholm. Man ska ju inte prata för mycket om dem här i Göteborg, men en känd guru där uppe i Stockholm har sagt att organisation, det är som toalett. Man frågar anställda, har din arbetsplats en toalett? Ja, det behövs, men den ger ingen konkurrensfördel. Samma är det med organisation. Det som däremot ger konkurrensfördel, det är ju kulturen. Och det som är så lurigt med kulturen, det är att det går ju inte att kopiera. Om man tänker på hur många chefer och fackföreningsledare som har vallfärdat till Ikea och Toyota för att ta till sig den kulturen och sen kopiera den på hemmaplan. Det är som en folkvandring som man tänkte om i gamla tider. Men ingen har lyckats. Men man måste bygga det själv och man måste förtjäna det. Och man måste jobba konstant med det. En annan tanke är ju att det som en gång var framgångsrikt, var nödvändigt för framgång, det är inte säkert att det är det idag. Volvo Car till exempel red väldigt länge på sin säkerhet. Det var framgång och man var outstanding på säkerhet. Idag är de flesta bilar ganska säkra. Det är nödvändigt, men det ger ingen konkurrensfördel. Ett annat mycket känt företag i kultursammanhang är ju Southwest Airlines. Det är ett av världens största bolag. Någon gång 2010 så flög de mest människor i hela världen. De jobbar ständigt med sin kultur. De har en egen styrelse för bara kulturfrågorna. De var först med bonusprogram. Och de tjänade otroliga pengar på bonusprogram. Idag har varenda flygbolag någon typ av bonusprogram. Om ni är intresserade av organisationskultur så studera det bolaget. De hade man har tyvärr avgått nu, men deras första vd är en väldigt speciell person som heter Herb Kellener. Han gjorde allting för att stärka kulturen. Under en reklamkampanj så hade man formulerat en slogan. Det här är i Texas, USA. Och det tog bara några dagar så kom det en stämning från ett annat litet flygbolag som hade samma slogan. Och de ansåg att de var först. Och det blev ett himla liv där. Så säger det här mindre flygbolag, så jag har tyvärr glömt vad det heter. Deras vd sa att till Southwest, vd Kellener, att de enda som kommer att bli rika och bli feta på det här, det är advokaterna. Vi gör upp det här själva. Ja, hur ska vi göra då? Vi bryter arm, sa han. Den som vinner får slogan. Och då tänkte vdn på Southwest ett gyllene tillfälle att stärka vi-känslan och
och organisationskultur. Så han antog utmaningen direkt. Och så skickade han ut över hela organisationen. Vad tycker ni om det här? Vi är ju i Texas, men är det för macho att bryta arm? Ja, det var ju mängder med synpunkter. Så de bröt arm och han förlorade. Den andra vdn var starkare. Men det lilla bolaget sa att nej, vi har tjänat så mycket på det så ni får slogan. Men vitsen var att han hade lyckats förena bolaget på ett väldigt fint sätt. När man har så här say, do, gap så kommer vi också att tänka på det vanligaste say, do, gap. Det är att man har som portal för företaget att resultat med våra fina värderingar. Åstadkom resultat med våra fina värderingar. I Sverige är det väldigt vanligt att vi låter chefer som åstadkommer resultat med lite felaktiga värderingar sitta kvar. Så resultat och värderingar, det är bara 3 ord och det viktigaste ordet är och. Man kan ha många definitioner av organisationskultur. Den här har vi stulit från IBM. Där sitter en IBM-are och vinkar uppe. De hade en vd, jag tror det var på 80-talet, Gestertner, som kom dit och han sa att IBM hade då blivit väldigt stort, nästan 500 000 anställda. Man hade distanserat sig lite från sina kunder. Man var lite nonchalant. Det var nästan en ära. Man fick stå med kepsen i handen om man skulle handla av IBM. Den nya vdn sa, ska jag rädda företaget? Det enda sättet att rädda företaget är att ta död på kulturen. Och han myntade det här begreppet upp. Det är hur vi utför vårt jobb. Nu kan man ju inte vara hedersdoktor och ha en sån föga vetenskaplig definition. Så egentligen så jobbar jag mest med denna då. Så det är den som jag tror man använder mest bland de internationella storföretagen när man vill ha en mer synlig eller känd eller empiriskt valid definition. Ledarskap och organisationskultur, det är 2 sidor av samma mynt. De som mest påverkar organisationskulturen, det är naturligtvis våra chefer. Och vi har gång på gång slagits av, och nu tittar jag på Louise Ekström, hur starka förebilder våra chefer är. Alla chefer är starkare förebilder än vad de någonsin tror och inbillar sig. Man håller alltid koll på cheferna, vad de gör och vad de säger och vad de inte gör och vad de inte säger. När vi köper eller tar över ett företag eller vill förändra kulturen. När vi köpte företag i början av min tid på Volvo så var det väldigt mycket hands-off. Vi köpte till exempel bussbolag i Danmark och det enda vi såg till det var att koppla ihop ekonomisystemen så vi kunde göra ett månadsbokslut. Nu har det ju vänt nu va, så nu är det hands-on. Nu ändrar vi på allting när man går in och köper ett företag. Man får inte ha några arbetskläder med det gamla trycket. Tar man porslin i matsalen med det gamla företagsnamnet så åker det ut. Va? Nu är det mer hands-on. När man kommer som ny då till ett företag så finns det olika sätt. Man kan ju förstöra den existerande kulturen. Och det gör man ju bäst genom att man sparkar hela ledningen. Det är de tyngsta kulturbärarna. De tar man bort. Då kan man implementera sin egen kultur. Det går fort då va. Nackdelen med om man använder den metoden det är ju att man tappar väldigt mycket kunskap och erfarenhet och att man får en rädd organisation.
Man kan ta en strid med den existerande kulturen och försöka påtvinga den existerande kulturen sina egna värderingar. Om inte ledaren i det här fallet då är väldigt karismatisk så vinner den gamla kulturen. Den övervintrar och till slut så tröttnar ledaren eller man byts ut och så blommar den gamla kulturen upp igen. Man kan ju också ge efter för den existerande kulturen och säga att den är så stark så det är ingen som rår på den. Risken med det är ju att då cementerar man ju de gamla värderingarna som man egentligen borde byta ut. Det bästa sättet det är liksom att utveckla den existerande kulturen och förändra den gradvis. Det är precis som man tänker sån här dimmer som man har på lamporna. När man vrider på den så blir det gradvis ljusare. Och här tar man ju en bit i taget. Då kan man fråga sig så här, vad börjar man med när man vill utveckla kulturen? Man brukar försöka bestämma vilken del av kulturen har störst påverkan på resultatet. Och så börjar man där om man vill förändra det. Risken med det, utveckla kulturen, det är att det tar jäkligt lång tid. En forskare i England, tror jag han jobbade i England, som heter Flamholtz. Han har sagt att är organisationen större, de har en omsättning större än 100 miljoner kronor, så tar det över ett år om man vill ändra och jobba med det. Och det är svårt att ändra en kultur. Det är klart, det som man har lärt sig och byggt upp under lång tid, det vill man ju inte gärna överge. Inte gärna erkänna att det är fel. Det är svårt att mäta också. Men här är ju grundregeln att det är bättre att mäta än att inte mäta alls. Nästan i all mätning så finns det mätfel. Och det är bättre att mäta än inte mäta alls. Kulturen går på djupet, ja, det går inte att ändra med quick fixes. I ett företag som vi jobbade väldigt tätt ihop med på Volvo, där sa man att vi har ingen policy. Vi har polish, sa de. Den gäller bara på ytan. Policy, sa de, det är det som går på djupet och så vidare. Va? Och det finns skrivet, så man. Det har vi skrivit ner och så vidare. Men här är det polish, det ligger bara på ytan. De sa också det kommer folk hit hela tiden, sa det här företaget då, för att benchmarka. För vi är så duktiga på att skriva policy och våra regler och så vidare. Folk kommer hit hela tiden. Att skriva är inte vårt problem. Så. Vårt problem är att implementera det vi har skrivit. I Amerika säger man the dark side of the culture. Men jag tycker det låter som en sån där Stjärnornas krig eller någonting, the dark side. Så, det är klart en stark kultur kan motverka förändringar. Organisationer blir svårt. Här ser man ju exempel på det som kallas informell organisation. Vem är det? En informell organisation talar ju om vem är det som har makt? Vem ska man förankra ett beslut med? Vem ska man vara kompis med? Vem ska man inte vara kompis med? Makt och moral kan överskattas. Här pratar vi ju väldigt mycket om det som vi kallar för attribution bias. Alltså framgång här, det förklaras med intelligens, hårt arbete, erfarenhet, va? Långa dagar och så vidare. Motgångar, förluster, felaktighet, det förklaras med det var otur och valutan var emot oss och det var dåligt väder. Här kan man också se exempel på det som vi kallar för affinity-effekten.
eller the narcissistic principle of relationship. Alltså man dras till som har likadana värderingar. Och de som har likadana värderingar i en krissituation som jag själv har, de tycker man extra mycket om. Men vad är då framgång? Vad är framgångsrika organisationer? Vad har de för kulturella kännetecken? Det är inte så mycket klassrumsundervisning, men man får väldiga möjligheter att prova på nytt. Nya uppdrag, nya projekt, nya idéer då, samtidigt som man utför sitt arbete. Man flyttar inte om folk hela tiden, utan i sitt nuvarande arbete får man möjligheter till utveckling. Och man utvecklar ju liksom inte bara redan befintliga anställda, utan man har ju en väldigt sträng kan man säga, rekryteringspolicy, höga ställda rekryteringsambitioner. Mycket av den här bilden är ju hämtad från företaget L'Oréal, de som ett franskt kosmetika-modeföretag. Och de sa ju tidigt då att vi jobbar som de bästa kockarna, sa de. De bästa kockarna, de väljer de bästa ingredienserna för att skapa fantastiska måltider. Vi väljer de bästa medarbetarna för att skapa fantastiska resultat. Men, sa de, det är ett stort men. Och det är att de här människorna måste arbeta ihop. Måste lära sig arbeta ihop. Det är inga individuella stjärnor. Och det är L'Oréal väldigt, väldigt duktiga på. Ett annat exempel här på företag som har lyckats. Alltså man plockar in stjärnor. Men det blir inte ett lag av stjärnor, utan det blir ett stjärnlag. Det är ju Mojang, det svenska dataföretaget, som har skapat dataspelet Minecraft. Så en världssuccé då, va? Man rekryterade på den tiden de absolut bästa man kunde tänka sig. Och det, om ni föreställer er en datavärld då, för några år sedan. Det var ju ungdomar med kepsarna bak och fram på som ständigt drack Coca-Cola. Och det var de kallade för cool kids in the corner då. De satte dem i ett hörn. Men man fick dem att samarbeta och de presterade den här världsnyheten. Så det är ett exempel som är mer känt internationellt än vad det är i Sverige. De här framgångsrika organisationerna, de är också kolossalt duktiga på att bevaka sina stjärnor. De vet hela tiden, vad händer om vi förlorar 100 av våra viktigaste anställda? Vad händer då? Det vet man. Och det är alltså inget önskvärt scenario. Så det bevakar man hela tiden med olika tekniker. Men man har väldigt mycket som jag tycker saknas i svenska företag. Man har så kallade retention conversations. Alltså man pratar med folk så här att vi vill ha kvar dig. Du ska vara kvar där. Din framtid är med oss. Sluta inte hos oss utan stanna nu även om det blir lite hoppigt och bumpigt framöver där, så stanna kvar. Retention conversation. Och sen bevakar man de anställda då, hela tiden så man inte får minsta tendens till att någon vill sluta. Vi jämför det med, vi tänker biologin då. Det har en sån här mate guarding. När den gamla gråhåriga gorillahanen sitter och vaktar flocken, va? Så ingen kommer för nära. Här är det employee guarding. Vi vaktar så ingen konkurrent kommer och stjäl de anställda. Innovation också då. Va? Och innovation har ju de flesta med i sina, kan man säga, i sina visioner. Att de är starka på innovation. Man uppmuntrar innovation. Och det är tillåtet att göra fel. Man uppmuntrar folk att göra fel. Men hur ofta befordrar de här företagen någon som har gjort fel ett antal gånger?
de blir aldrig befordrade fastän man säger att vi tycker om när folk gör fel. Och bara man läser något av det. Men om man tittar på verkligheten så sätter vi ett litet frågetecken för det. Vilka är de största hindren för att få till ett innovationsvänligt klimat? Och nu får jag luta mig mot amerikanska universitet då. Va? Det är rädslan att få kritik, rädslan att göra fel. Det är ett stort hinder. Det är rädslan att förlora kontrollen, osäkerhet. Man tar inga beslut där man försätter sig själv i osäkerhet. Och det tredje hindret från att få en innovationsvänlig organisation, det är att man är rädd att mina idéer, mina misstag kommer att påverka min karriär och min löneutveckling. Så det är 3 ganska tunga hinder för att få ett innovationsvänligt klimat. Feedback. Utebliven feedback, det är det mest framgångsrika sättet att förlora sina toppresterare. Om man inte ger feedback så är det mest framgångsrika sättet att förlora toppresterare. Alla toppresterare, oavsett vad vilken gebit de är, de har ju flera drag gemensamt. Men ett drag som alla har gemensamt, musik, sport, vetenskap, vad det än är, det är man hungrar efter feedback. Och i de här företagen då, de här framgångsrika företagen, där får man liksom inte ett utvecklingssamtal per år med chefen, utan man får ständig feedback. Och ni vet, när vi anställer unga människor idag, de får ju feedback flera gånger per dag. Så kommer man till ett företag där man i bästa fall får det en gång per år. Idag kan vi ju inte ens baka en muffins utan att vi lägger det på sociala medel. Och så undrar man varför vi får så lite tummar upp och smileys och så vidare. Flera av mina kollegor på OHR har jobbat väldigt mycket med coaching. Och att utveckla olika typer av befattningshavare. Och de här framgångsrika företag som jag pratar nu, de har en ledstjärna när det gäller att coacha. Va? Och vi ger feedback. Och det är den gamla världsmästaren i schack, Kasparov. Alla hans partier, oavsett om man vann eller förlorade, så tillbringade han ungefär dubbelt så lång tid med att utvärdera partiet som själva partiet tog. Och det gjorde han jämt. Han avvek aldrig från den tanken. Va? Och han sa att nej, det är inte så svårt att utvärdera. Man bara frågar sig vad gick bra, vad gick dåligt, vad kan jag göra bättre? Så han var jätteduktig på detta. Och så kan man säga, vilka chefer är svårast att få med på utvecklingståget? Vilka chefer är svårast att coacha? Är det de här tuffa som går över lik? Är det de här tysta introverta som aldrig säger någonting? Eller är det de här veliga som alltid håller med den de sist talar med? Nej, det är ingen av dem. Utan de svåraste att coacha, det är de som aldrig någonsin reflekterar över sitt egna beteende eller sina handlingar. De är absolut svårast att coacha. Att hantera konflikter och paradoxer, det har högre prioritet än att jaga stabilitet. Förr skulle man ju vara stabil och företaget skulle vara stabilt. Idag är det inte så prioriterat längre. Utan nu ska man hantera, och det står hantera, inte lösa, va? Hantera konflikter och paradoxer. Och det är ju den miljön då som
innovation, nytänkande utvecklas. Ett av de här kända techbolagen i Kalifornien, de har ju sagt då att under italienska renässansen, alltså 1400 till 1550, då var den stora härskande familjen var Medici. De var rikast i hela världen. De lånade inte bara ut pengar till privatpersoner, de lånade ut pengar till kungariken. Då. Under den tiden så fanns, och de gav hemstad åt Michelangelo, Da Vinci, Rafael. De hade Machiavelli där han skrev sin berömda bok. Under den här tiden så konstruerade man dubbel bokföring som vi än har idag. Som ekonomernas bibel. Och det gjorde man under den här perioden. Det var krig, det var maktkamp, det var farosoter som härjade. Och så jämförde det här techbolaget då det här med Schweiz. De har fred i 500 år. Och vad har de gjort? Jo, så har man gökdjuret under den här tiden. Där ser man kraften i den här typen av miljö. Så hantera förändringar har högre prioritet än att jaga stabilitet. Digitaliseringen kommer ju påverka allt vi gör, hur vi gör det och när vi gör det och vad som är möjligt att göra. Och hur kan ett företag överleva i en värld som förändras så snabbt? Ja, alltså det är ju minst 3 komponenter för att man ska överleva när världen ser ut som den gör och förändras så snabbt. Och det är ju, man måste digitalisera, man måste ha människorna med sig och man måste ha en kultur som stödjer alltihopa det här. Och man kan ju fråga sig, kommer människor och robotar att arbeta sida vid sida och komplettera varandra? Kommer robotar att göra det de är bäst på och människor det de är bäst på? Och det finns ju redan företag idag som säger nej, så kan vi inte se det. Utan kan en robot utföra ett arbete, då är människan för viktig för det arbetet. Våra anställda, säger de här företaget, de ska syssla med innovation och interagera med kunder. Det är det enda som vi ska göra framtiden. Resten gör robotar och artificiell intelligens. Och då kan man ju undra sig, kan alla vara med på det tåget? Eller står vi inför ett gigantiskt omskolningsproblem när tekniken utvecklas mer och mer? Det kommer i 3 vågor. Först är det ju tekniken, sen kommer det ekonomin då som påverkas av digitaliseringen. Den största påverkan som digitalisering har gett ekonomin, det är ju alla kryptovalutor då, va? Men sen kommer de existentialistiska frågorna då, va? Och där är det ju, det som är mest debatterat idag, det är ju de här självkörande bilarna. Och den stora frågan då som ställer allting på sin spets, det är ju när den självkörande bilen ser att jag måste köra på någon. Och där kommer en gammal gubbe, en pensionär då, va? Och där kommer en pappa med en barnvagn. Vem väljer man? Vem kör på? Jag måste köra på någon. Det kallas för dödsalgoritmen då, va? Om man programmerar den. Och det är inte många länder man får göra en sån programmering. I Tyskland är det strängt förbjudet då, va? På grund av deras historia. Man får inte ranka människor på det viset. Men man måste få in etik och moral i programmeringen när man skriver sina algoritmer. Och då är det väldigt viktigt, vem skriver dem? Och var finns alla beteendevetande, samhällsvetare, HR-människor när man konstruerar algoritmerna? Så man kan ju fråga sig, kommer utvecklingen av AI, artificiell intelligens, att bli det bästa som har hänt oss eller det värsta som har hänt oss?
Och det beror på vilka beslut vi idag tar om morgondagen. IoT, det står ju för Internet of Things. Och det är alltså när maskiner, små deviser, kommunicerar med varandra. Man behöver ingen människa. Kylskåpet kommunicerar med kyldisken i ICA. Som i sin tur kommunicerar med någon på Foodora. Så kommer det hem ett ägg eller en mjölk eller vad man vill ha. Sådana små deviser som finns idag mer än 25 miljarder i världen. Och de ökar lavinartat. Då. Big data som alla företag talar om, det är ju mängden av ny data från alla nya källor där tekniken ger oss möjlighet att bearbeta det på ett nytt och effektivt sätt. Det är det man kallar för big data. Hittills så har ju teknisk utveckling skapat välstånd och fler arbeten. Men kommer det bli så i framtiden? Det vet vi ju inte. Det vet vi ju inte då. Men vi vet ju att tekniken skapar nya samarbetsformer, nya mönster och vi får flera så kallade disruptiva innovationer. Då. Alltså där nya affärsmodeller ser dagens ljus och etablerade företag försvinner och nya kommer till. Exempel på det är ju de kända exempel, det är ju iPhone som förändrade en stor del av vår värld och slog ut flera företag. Kodak fanns ju ett företag som var jättestort som inte hängde med i utvecklingen och försvann. Spotify förändrade ju hela musikbranschen. Men sen fanns det ett roligt företag på den här tiden som man tänkte de går ju en säker död till mötes med Kodak. Och det var ett företag som hette Fujifilm. Nu är det så många unga människor här, men förr när man skulle fotografera så gick man och köpte en rulle och så satte man in den i en kamera. Hade man gått ställt så köpte man 36 kort, alltså rullen bestod av 36 kort. Hade man lite mindre betalt så fick man nöja med 24. Så tog man dem och så stoppade man dem i en påse som det stod Fujifilm på. Så skickade man iväg det. Efter 14 dagar så kom det tillbaka. Så kunde man titta på barn och moster Edith och alla på de här fotorna. Va? Och det är ju kört för dem. De lever och är större än någonsin. De såg faran och sa vi lämnar det området omedelbart. Och vad gör vi istället? Jo, vi satsar på vår teknik, vårt kunnande behövs i sjukvården, i hälsovården, i röntgen. Och sen har man utvecklat undan för undan. Men man såg faran komma och man förändrar sig blixtsnabbt. Det här Fujifilm har en teknik som tyvärr inte används så mycket. Och det är att man samlade vid olika tillfällen betrodda anställda. Och så sa man till dem, sätt er nu ner och fundera och så kom upp med en idé eller en produkt som kan få oss att gå i konkurs. Det är bättre vi kommer på det än någon annan kommer på det. Sådana. Man jobbar hela tiden med grupper som så undrar vad kan slå ut oss? Vad kan få oss att gå i konkurs? Vi sa förut att det går väldigt fort och det gör det ju. Och de tekniska förändringarna som gör det nödvändigt att ändra kulturen, de går ju mycket fortare än vad det gör att ändra en kultur. Och här finns ju alla de här gamla exemplen med riskorn på ett schackbräde. Det blev i slutändan 461 miljarder ton ris. Men ett av de mer roliga exemplen här som visar på, och det beskriver då liksom exponentiell tillväxt.
Och det var ju Intels grundare Moore som sa det att datorkraften, lite slarvigt uttryckt, datorkraften fördubblas var 24 månad. Det betyder att på 4 år, en svensk mandatperiod, så har datorkraften ökat med 400%. Då gäller det för kultur, lagstiftning etc. att hänga med när det går så fort. IT-gurun McDonald i Storbritannien, han sa att om man vill fylla en idrottsstadion, ungefär som Gamla Ullevi, stod på Gamla Ullevi, om man vill fylla det med vatten och så droppar det 1 droppe per minut, men exponentiellt. Så 1 droppe, 2 droppar, 4 droppar, 8 droppar. Hur lång tid tar det då att fylla det här stora stadiet? Tar det veckor, år, månader? För det var inte Gamla Ullevi, men det var ett liknande, ungefär lika stort. Det tar 49 minuter. Efter 21 minuter så droppar det 100 droppar i minuten. Fotbollsstadiet är fyllt till 7% efter 43 minuter. 93% kommer de sista 6 minuterna. Det är kraften i den tillväxten. Så kulturella förändringar går långsammare än de teknologiska förändringar som gör dem nödvändiga. Då. Varför digitaliserar vi? Jo, det är ju för att skapa en effektiv, produktiv och attraktiv organisation i en värld som snabbt förändras. Här ska man se upp då så att digitaliseringen inte motverkar syftet att bli attraktiv. Ju mer algoritmer, robotar, självlärande maskiner utvecklas, ju fler arbetsuppgifter, ju fler beslut tar de över. Och då är det risk att man demotiverar sina medarbetare. Man är inte längre med i beslutsfattandet. Det gör maskinerna. En annan risk med digitaliseringen, det är ju att kontrollen ökar. Kontrollen av anställda ökar. Det hör vi hemtjänsten klagar ju på. De har sina telefoner, smarttelefoner, och då cheferna kan kontrollera dem hela tiden. Fartkamerorna i Saudiarabien kontrollerar hur slöjorna sitter om det är kvinnliga förare. Artificiell intelligens och ansiktsigenkänning kontrollerar immigranterna på den grekiska övärlden. Det är ju de negativa sidorna av det, men det är en risk att tekniken gör våra arbetsplatser mindre attraktiva. Följande ska egentligen alltid ingå i en digitalisering. Nya digitala produkter eller service. Förbättrad interaktion med kunder, leverantörer och anställda. Man förbättrar affärsmodellen. Och det som digitaliseringen hittills främst har gjort, det är ju att man har lyckats svara upp till kundernas behov av leverans. Alltså, kunderna kräver ju mer och mer on-demand leverans. Och då kan man som företagare inte ha en hög fast bemanning. Utan man måste ha en låg fast bemanning och så lita på att det finns gigarbetare, tillfälliga och så vidare. Det uppstår så kallad liquid workforce. Ett annat exempel här på digitalisering, det är ju att digitaliseringen tar bort det som man i marknadsföring kallas för pain points, alltså smärtsamma punkter. När man skulle ut och åka och resa förr i världen så fick man stå i en lång kö för att få ett boardingkort och få lämna in sin väska. Det var en pain points.
kunderna gillade inte det. Va? Så kom det automater. Tekniken gjorde det möjligt för automater och så gick det lättare då. Va? Nu behöver man inte ens gå till en automat, nu kan man göra det med telefoner. Tekniken tar bort så kallade pain points. Den här tekniken har ju också gjort då, som vi var inne på tidigare, att anställda förväntar sig mer regelbunden feedback. Om man nu vill förändra en kultur så finns det faktiskt fler verktyg än vad man kan tänka sig. Först så måste man ju tala om vilken kultur är det vi ska ha. Och det måste vara väldigt klart och entydigt uttalat. Sen är det kommunikation och kommunikation igen. Hela tiden. Va? I det här fallet så kan man säga att ledarskap är en konversation. Man måste ha vissa symboler då som stärker kulturen. Och det finns ju mängder. Något av de mest kända det är ju Disney. Då där man förändrade hela språkbruket då för att stärka kulturen. Man hade inte kunder längre på de här stora nöjesfälten. Man hade gäster. Och när man arbetade då var man on stage. När man hade paus så var man off stage. Då, va? Och man var inte anställd, man var cast member. Då, va? Medlem i ensemblen. Ett av de mest kreativa greppen de hade det var de personer som satt i entrén eller i en receptionsdisk eller vad man nu satt. De kallades för manager of first impression. Det var väldigt viktigt att man, det första intrycket då. Man rekryterar och befordrar för cultural fit då, va? Och det betyder ju inte att man ska acceptera den rådande kulturen. Men man ska älska den så mycket att man vill förbättra den. Och här är det ju lite så då att man hire for attitude and train for skills. Det tycker man är viktigt då. Vi kan lära ut då. Va? Det är egentligen, det var skojat om det många gånger på Robin, men egentligen är hire for attitude, train for skills. Egentligen så kommer det från Hells Angels då. Va? Det är det viktigare med attityden. Sälja knark, det kan man ju alltid lära sig. När man förändrar en kultur så blir det alltid personalomsättning. Det är några som inte trivs som väljer att lämna. Det är några man måste övertala och lämna. Som vi sa ibland på Volvo, det är alltid sådana som sa att gräset var grönare någon annanstans. Och till slut så fick vi hjälpa dem att förverkliga sin dröm då. Men man måste alltid räkna med att det uppstår personalomsättning. Ledarskap har vi pratat om. Det är ledarskap och kultur, det är två sidor av samma mynt. Introduktion och utbildning är viktigt. Och vi var flera här som lyssnade för några veckor sedan på Spotifys personalchef som berättade hur viktigt det var just med introduktion av Spotifys kultur. Är tiden ute? Ja. Jag blir orolig när du... Några minuter till, tänker jag. Sen Ja. har vi ju samtalet. Ja. Också. Då ska vi dra på. Här är de 7 dödssynderna. De är ganska så entydiga. Och min sista bild, hur gör man då? Då har vi fastnat för the culture management process. Man kartlägger nuvarande kultur, man definierar önskad, man analyserar skillnader. Sen är det väldigt viktigt att man fastställer en culture management plan. Alltså, vem leder det här arbetet? Vilka delar av kulturen börjar man med? Etc. Då, va? Hur följer vi upp och så vidare. Va? Kommunicera den nya kulturen, följ och utvärdera.
Och så börjar man om igen. Nu var jag färdig. Tack så mycket. Det var ju inte meningen att stressa på här. Men då tar nästa del av den här föreläsningen vid. Då har vi professor Stefan Tengblad som ska ha ett samtal med dig och diskutera det du har pratat om just nu. Tack så hemskt mycket för allt spännande om kultur och organisation. Ja, jag får börja också tacka mycket spännande tankar som du gav. Och en tanke var ju det här med AI i framtiden. Det kanske är där som man skapar kultur och att man gäller att programmera rätt så att det blir en volvoitisk kultur som AI-systemen är så att det blir en konkurrensfördel med AI också. Det är en spännande tanke. Jag tänkte också på det. Jag såg, det var inte så länge sedan det var i nyheterna om att i Volvo Turfabriken man började med elektriska lastbilar, serieproducerade. Det var ju först i världen och överhuvudtaget tycker jag att man kan se att Volvo har ju varit väldigt innovativt bilföretag relativt storleken som det har varit. En ganska liten tillverkare men väldigt mycket innovationer. Vad tror du det kommer sig, den här fokus på innovation, och finns det någon koppling till kultur där, tror du? Ja, det tror jag absolut. Det finns en koppling till kultur. Volvo har ju utmärkt faktiskt att man får lov att göra fel. Man får inte sparken minsta fel. Så det tror jag är en väldigt stark bidragande orsak. Sen tror jag också att just styrkan i att både göra personbilar och lastbilar. Det samarbetet var väldigt lyckligt. Personbilar ligger ju i regel före i utveckling och innovation och nytänkande än vad lastbilen gör. Så det har stärkt Volvo väldigt mycket. Det är inte alltid man får igång det samarbetet mellan olika delar av ett företag. Och ibland lever de i sina egna världar och kanske till och med tycker illa om varandra. Men det har ni lyckats stå bra med. Jag tänkte en annan sak med Volvo som är lite speciell, i alla fall i början där, det var ju att första vdn han satt i 30 år. Och så. Sen kom andra vdn i 15 år. Sen kom tredje vdn i 22 år. Det var ju som 3 vd:ar under en livslängd nästan. Så där. Vad kan det påverka? Gör det Volvo till ett speciellt företag, tror du? Ja, det tror jag. Rent allmänt så säger man att börs-vd:ar byts för fort. En börs-vd sitter ju inte ens i 3 år idag utan i genomsnitt när man byter. I USA kan det ju till och med gå snabbare. Och just ha den stabiliteten tror jag har varit väldigt bra för Volvo. Sen tänkte jag ställa lite frågor kring koppling till samverkan och på något sätt så är väl det här hedersdoktoratet ett exempel på framgångsrik samverkan. Hade inte blivit någon samverkan att tala om mellan Volvo och Göteborgs universitet, så det blir ofta så med i alla fall hedersdoktorer. Det är sådana som har påverkat och stöttat och bidragit till Göteborgs universitets verksamhet ofta som då blir hedersdoktorer i någon mening. Så att det är det som har kanske gjort de vetenskapliga bidrag och sånt där. Men vad tänkte du, dina tankar kring det och samverkan, och varför är samverkan viktigt för ett företag som Volvo? Blir det bättre lastbilar om ni har samverkan, eller finns det andra förklaringar? Ja, utan tvekan blir det ju bättre lastbilar om man samarbetar och samverkar näringsliv och akademin då, va? Näringslivet får ju ta del av ny kunskap. Näringslivet kan initiera forskning. Och båda två kan initiera så kallad tillämpad forskning. När man forskningen hjälper till att lösa problem. Och sen när teori och praktik samverkar så tror jag väldigt mycket på att det gynnar innovationsförmågan. Jag tror också att
om universitet, näringsliv, kommun, samhälle samverkar på ett bra sätt så blir företagen, organisationerna, samhället mer attraktiva. Vi kan locka hit utländska specialister på ett helt annat vis än vad vi kunde om det var 2 separata världar man kom till. Intressant. Sen tänkte jag också på alltså hur får man samverkan att bli framgångsrik och så att det skapar nytta. Har du några erfarenheter eller idéer och tankar kring det? Liksom, ska delge de som vill samverka men kanske inte fundera på hur ska man göra det så får det att bli bra? Ja. Först och främst så tror jag på långsiktighet i det här sammanhanget. Det tar tid att kommersialisera nya idéer, nya produkter. Så långsiktighet i samverkan, det är nummer 1. Sen måste det nog vara kontinuerligt samarbete. Man kan inte slå av det och slå på det. För då byts folk ut och det går ner och så vidare. Även i dåliga tider så måste man hålla ut. Så långsiktighet, kontinuitet. Sen måste man ju, både näringslivet och universitetet måste bli duktigare på att sprida kunskapen. Sprida de erfarenheter och de resultaten man har nått. Slå sig för bröstet lite mer. Och vad säger man till en vd som tycker att nu går det dåliga tider, nu går det neråt, nu måste vi spara pengar och vad är det som är verkligen är nödvändigt och vad är det som vi kan stryka bort? Och så säger de med samverkan, varför ska vi hålla på med det? Eller ja, det kanske, men kan man få den här vdn och säga liksom att det här ska du fortsätta att samverka? Vad säger man till en sån vd? Först så måste man återigen upprepa att vi är i en kunskapsekonomi. Kunskap är viktig. Och det viktigaste för oss det är att lära nytt fortare än våra konkurrenter. Så att investera i samverkan med universitet, det är att investera i framtiden. Så hade jag sagt i alla fall. Men sen ska man ju alltid ha en reservplan, en här snålvariant i bakfickan då, om inte vdn köper det här. Så får man säga, ja men då gör vi på det här viset, vi kan ju dra ner lite, vi kan spara här och där. Ja, det är bra, man lär sig spelet. Finns det något annat som kring samverkan, när vi pratar om det, som du vill lyfta fram, som du tänker det här kan vara viktigt att tänka på? Ja. Alltså, man blir ju lite avundsjuk på medicin och teknik, hur de samarbetar med näringslivet. Det är ju dagligen och det öppna kanaler och information och människor flyter fram och tillbaka. Om man tar samfack, om man tar sociologi eller vad ni vill, psykologi. Så vi har inte alls de kanalerna, inte alls den traditionen. Va? Här är samarbete mer som en främmande fågel. Och det betyder ju att det finns ju potential här för näringslivet om man skulle förbättra samarbetet. Sen tror jag man ska etablera en målbild. Vad vill universitet och näringsliv? Vad har man måste ju ha en gemensam målbild för samarbetet. Sen måste ju universitetet bli bättre på att marknadsföra samarbete. Idag går man ju universitetet ut på genom en mängd olika kanaler. Det är med detaljhandel kan man samarbeta. Man kan med ekonomer och så vidare. Och så vidare. Det blir för många enskilda så här. Universitetet tror jag skulle ta ett samlat grepp och säga om ni samverkar inom 3-4 områden så betyder det.
och så vidare. Va? Det är för mycket spridda skurar för att bli en effektiv marknadsföring. Det är som i universitet, vi håller på med allt. Ja. Det är lite utmaningen. Ja, jag tycker det var väldigt spännande tankar kring det här och ser fram emot fortsatt samverkan. Och jag tycker själv utifrån det som ger väldigt mycket i samverkan från forskningssidan är ju att universitetet kan ju inte bara för sin kammare ta fram lösningar och idéer utan behöver ju hela tiden diskutera och med omvärlden kring de här lösningarna. Och just när det gäller personalarbete så kan man tänka själv nu utifrån de här modellerna, de kom för 30 år sedan och den var för 50 år sedan och nu i den här nya tiden med den här individualiseringen och de här AI och sånt, då kan det kanske vara ett nytt typ av personalarbete, en ny typ av HR-tjänster som behöver skapas och det ser vi fram emot att fortsätta samverka kring då. Så tack för all inspiration och all hjälp på vägen här, Kjell. Tack själva. Ska jag sitta kvar? Eller om de vill ställa frågor till dig. Ja, var gärna kvar här nu, Kjell. Ja. Nu vet jag inte om det är ja, nu hörs det lite mer, va? Ja. Ja, det är för frågor. Men vill du fråga? Nej, jag tänkte jag kan springa Ja. Men vad snällt, vad bra. Eller ge till Anna där så kan hon springa runt. Vi öppnar upp för några frågor här också från auditoriet här och även via nätet hoppas jag. Vi har lite kontakt, vi streamas på en annan länk nu, jag har fått höra här också. Så finns det någon fråga som kommer digitalt så kom gärna ner med den via någon. Anna? Jag hade faktiskt en fråga från början. Du hörs inte den nu. Är den på? Nu? Funkar det nu? Ja. Ja, bra. Jo, jag tänker på Ställ den. relationen mellan HR och VD. När du pratar om kulturförändring och förändra kultur och så. Vilken roll är det mellan VD och HR-chefen där, tänker du? Alltså vem leder vad, hur fungerar det? Och om du vill lägga ut texten lite. Ja, man kan säga att HR har ju egentligen två ben att stå på. Det är ett administrativt ben och så är det ett strategiskt ben. Och för att då kunna ha ett bra samverkan med inte bara vd utan med hela ledningen för företaget så måste båda benen fungera. Vi har för många HR-organisationer som prioriterar bort det administrativa och bara försöker bli strategiska partner. Och det går liksom inte utan man måste jobba med båda. Och sen måste man då göra upp med sin vd att HRs strategiska bidrag, det är att underlätta implementeringen av företagets övergripande strategi. Och det gör man genom de här områdena. Har man den typen av överenskommelse så brukar det fungera. Men det är ju väldigt avgörande, vd:ns människosyn, den är ju helt avgörande för hur framgångsrik personalchefen blir. Bra, tack. En fråga där. Yes, jag har en fråga om du har någon rekommendation om man ska öppna ett kontor i ett annat land. Hur går man bäst tillväga för att ta med sig företagskulturen till det nya kontoret? Och jag får säga, jag nästan delegerade den till några. Den var svår. Alltså, först och främst så tror jag på modellen som vi sa förut att ska man ta med sig en kultur så gäller det att vara hands-on. Och då är det att man måste tala om det här är vår kultur och det är den som kommer att gälla framöver. Där får man vara ganska tydlig, till och med peka med hela handen. Och sen är det då att se till att chefen i det här nya kontoret är de riktiga förebilderna. Så det är alltså, jag skulle satsa att 80% av mina resurser eller pengar på
att utbilda, trimma cheferna i det nya stället. Jättebra, tack. Anders där. Är det inte så att den viktigaste rollen för HR är att minimera risk snarare än att skapa vinst? Ja. Man hamnar i Arbetsdomstolen. Man får inte råka ut för tyckmyckna personer som driver kampanjer på nätet och så vidare. Därför att man har fel åsikter. Ja. Det ligger väldigt mycket i vad Anders säger. Va? Det är så, det har varit så, skulle jag faktiskt vilja säga. Va? Nu gäller det att vrida om lite och så visa på möjligheterna. Möjligheterna med att utveckla kulturen. Möjligheterna med kan man säga, en lyckad anställning. Och där ett bra sätt där, det var en väldigt djup fråga egentligen. Ett bra sätt där som jag har återigen hämtat från ett företag i Stockholm, det är ju de säger, hur ska vi få ut mer av HR? Då började de med att analysera sin employee value proposition. Vad erbjuder vi de anställda? Och det gjorde de på ett ganska enkelt sätt. Man sa så här, det här är motiverande faktorer. Det är det som håller oss kvar. Och så sa man, vad har vi för demotiverade faktorer? Vad är det för faktorer som gör att folk lämnar oss? Och det hamnar ju ledarskapet väldigt högt upp och det är många företag på de demotiverade faktorerna. Så jag tror, Anders, att man ska visa på möjligheterna, intjäning istället för att minimera risker. Men det har varit, du har helt rätt, det har varit väldigt mycket så upp till nu. Okej, fler? Ja. Passa på nu när vi har det här, Kjell. Och då skulle jag vilja ställa en från din långa erfarenhet och höra vad du tänker om. Du har ju haft många chefer och så, men om du kunde komma till minnes vid något tillfälle eller någon chef där du haft ett synnerligen gott samarbete och lite grann om du vill berätta hur det har varit eller varför det var så gott. Ja, det är ju när man får förtroende. När chefen säger att i förtäckta ordalag kanske, jag tror på det, du kommer att klara det här, va? Försök och får du problem så kom hit så löser vi dem tillsammans. Ett annat utmärkande drag som en chef jag hade som heter Sten Langenius, han sa att det här är din viktigaste uppgift. Du får misslyckas med mycket, men den här får du inte misslyckas med. Det var väldigt tydligt vad som förväntades av en. Och en annan chef på Volvo lärde mig ju att inget går att uträtta, inget går att förverkliga om man inte har två ingredienser. Och det är entusiasm och humor. Men det kan man försätta berg. Ja, har vi fler frågor? Ja, det har vi där uppe. Ja. Kajsa. Hej, tack så jättemycket för en fin föreläsning. En fråga nu när vi lever efter pandemin, när man arbetar både på kontoret och hemma. Ja. Hur har du några synpunkter och tankar på hur det påverkar våran kultur, organisationskultur? Ja, man kan väl säga så här, att det här med hybrid, det har ju kommit för att stanna. Det är ju ingen tvekan. Det förenklar ju tillvaron för väldigt många. Och klokt hanteras och drar ner kostnaderna för företagen. Det är inte lika lätt att trimma lag. Utveckla lag, få lag till stjärnlag. Och det som jag tror är det stora problemet är att hur får man upp tillit när man sitter hemma? Hur får man upp tillit för varandra? Normalt sett så bygger vi ju tillit när vi träffas, vi umgås.
så kallad interpersonell tillit. Sitter vi på distans, hur får vi tillit för någon annan? Jo, om den personen levererar, kommer i tid, gör vad de säger. Det blir mer så uppdragsbaserad tillit. Så hur utvecklar vi lagen? Hur arbetar vi med tillit? Det tror jag är de stora problemen när man jobbar på distans. Men det har kommit för att stanna, så vi måste lära oss hantera det. Okej, någon mer fråga? Eller får jag sno den sista, tror du? Ja, gärna. Ja, visst. Du har sagt att man ska ägna sig åt styrelsearbete. Ja. Låter väldigt strategiskt och så. Ja. Varför är det viktigt, tycker du? Ja. HR ska jobba med styrelser, säger han. Ja. Ja. Jag jobbade många år i styrelseakademin med att utbilda styrelser i små och medelstora företag. Och man ser ju, de saknar ju jättemycket kunskap inom HR. Och det är där konkurrenskraften ligger, det är där man ska utvecklas. Så tänkte jag, det här är ju öppet mål nästan, va? Men styrelserna som de pratade med, de förstod inte riktigt det. Det kan ju bero på det behöver inte bero på dem då. Men sen pratade med HR, men det var ingen i HR som var intresserad av styrelsearbete. Och där är det en potential, som du säger, för HR-krafterna behövs i styrelsen. I börsbolag så finns det ju så här liten grupp, kallas för ersättningskommittén. De jobbar ju med de översta chefernas villkor. Va? Men alltså styrelserna ska ju skrota ersättningskommittén och så ska man ha en people committee som täcker hela HR-området. Bra idé. Tack så hemskt mycket, Kjell Svensson, för den här föreläsningen och frågestunden. Och så har vi lite att överräcka här. Oj, ja. Och tackar. Vår tacksamhet och glädje över att just du blev vår hedersdoktor. Tack. Tack. Fantastiskt. Ja. Allt var inte. Ja. Så, nu väntar lite förfriskningar där utanför, så får vi mingla lite grann tillsammans och fråga ut honom mer om ni så önskar. Alla som är med på nätet, då kan vi tala om att nu kommer vi dricka bubbel ute här. Så vi får fixa något hemma. Vi ses. Hej. 68 personer som blir avundsjuka.